husbond. Vad fan är det? Lingon! Drängjävel, säg! Akta dem! Nils, då blir det du som kör vagnen till Olle Vränga. Men husbond, kör på det senare. Thank you.
måste betala skulden till Forsell, om jag får tag i. Jag får trampa vidare. Ja, lycka till. Det är en dag på. Ja, får vi tag i Forsell så ska jag betala skulden. Ja. Nils! Ja? Du drar mig på lodan! Ja. I Stockholm. Året var 1939.